Nu är klockan 10:51. Mitt flyg till Madeira lyfter 10:07 kväll tror jag. Så det är ändå ganska lugnt, men jag känner av stressen lite grann. Så jag måste packa. Får ni allt skit, jag precis packa hojen. Väger under 3 kilo, kommer gå som vanlig bagage. Sen ska jag sticka över till, ta mig till Arlanda på något sätt. Det måste jag också lösa. Så jag tog mig igenom säkerhetskontrollen ytterligare en gång. Planet går om 1,5 timme. Jag ska sätta mig i loungen här, käka lite och skicka lite mejl. Det var inte så jag hade tänkt göra det här avsnittet. Just av den enkla anledningen att jag filmar inte så mycket som jag hade velat filma. Överlag så var det en väldigt svår tävling i mitt avseende, som jag upplevde det. Det var en av de svåraste tävlingarna. Jag kan inte komma ihåg senast det var så här svårt att cykla någonting överhuvudtaget. Det gjorde det riktigt ont i huvudet. Jag var snurrig och fick huvudvärk. Så jag kände mig inte alls med i matchen efter den. Här i Madeira var allting inne i skogen, det såg ut som en regnskog typ. Så att det vart aldrig torrt, det var snorhalt hela tiden. Första träningsdagen gick bra, så jag hade jättebra känsla in till dag 2. Andra träningsdagen var 5 sträckor. 7 var grym, den var också hal som fan, det var samma jord, men den hade jag nog gillat. Jag gillade den sträckan, men det som hände där var att jag ramlade och sopade i skallen ganska hårt på fredagen där. När jag vaknade på lördag morgonen, första tävlingsdagen, så kändes det som att jag hade blivit överkörd över ett tåg. Typ. Jag ont i huvudet, kände mig snurrig och ont i axeln, ont i hela kroppen i princip. Så att jag kände redan där att det här var liksom så här, ja, det var typ som gå från att kännas ganska bra till att det var så här damage control, bara ta mig igenom, försöka få lite poäng så jag hamnade lite högre upp i ranken. Tog mig igenom första dagen, kraschade på sträcka 2 en gång. Trean där igen, körde skit, så jag körde som en, vet inte. Tog mig igenom utan misstag, men kände mig som en passagerare på cykeln. Det var skitsvårt, jag vet inte, jag kände mig inte alls i fel. Fyran likadant där, den var lite enklare, eller enklare bara att ta sig igenom. Andra tävlingsdagen kändes betydligt bättre i huvudet, fortfarande lite avvaktande, men jag hade inte huvudvärk eller någonting, så det kändes okej. Femman var skitjobbig. Sexan tog mig igenom bra. Sjuan kraschade jag en gång, ingen stor krasch. Jag klarade mig bra från det. Och sen så var det asgrym transport ner till sträcka 8. Så jag har precis kört sträcka 7. 2 sträckor kvar för dagen. 8 var grym. Kändes superbra som helst på den sträckan. Gjorde inget bra resultat, men det kändes mycket bättre. Och 9 kändes också bra. Inga misstag eller någonting. Och när jag kom ner sen till Race Village så var det jäkligt skönt att ta sig igenom den här helgen liksom. Så nu är tävlingen klar. Jag tror jag har varit 56 totalt, så jag brukade klättra några placeringar från igår. Det är jag skitnöjd med. Det känns faktiskt bra som fan. Och jag kommer att fira det med ett dopp i Atlanten. Är det väl det här eller? Jag känner mig tvungen. Thank you. Tyvärr så är det allt jag har för avsnittet. Jag ska verkligen försöka göra någonting bättre till Irland som är... Jag åker dit på tisdag, idag är det söndag.
Jag hoppas på en bättre tävling, jag tror det kommer kännas bättre på Irland. Jag hoppas att ni ändå kan tycka att det finns något kul med att se på det här. Som vanligt, glöm inte bort att gilla min Facebook-sida, följ mig på Instagram. Dela videon, gilla videon. Och så ses vi om en vecka. Fred.